muskulöst välda bröstkorgen, de kraftiga överarmarna, överhuvudtaget hela min gestaltning. Ja, jag hittar faktiskt inte ord, jag blir riktigt rörd när jag sitter här och talar om mig själv. Men nu har jag väl talat om mig själv tillräckligt länge, så nu ska jag väl köra första skivan här i Radio Abonnerad. Varsågoda. Olle, varför hörs inte skivan ut här? Ja, jag spelar ingen skiva nu. Va? Spelar du ingen skiva? Nej, det har jag redan gjort sen. Har du redan spelat den? Vadå då? Ja, du satt ju bara och tjatade. Det är ingen som vill höra på det, så jag spelar skivan, Stjärn. Du är tomme fan inte klok, Olle. Ska du sitta här och störa mig när jag sitter och talar om för folk hur underbar och vacker jag är? Då kan du fan med sköta det här programmet själv. Då kan du köra vilka jävla skivor du vill och jag fan i det här programmet. Vad kan du göra? Jag vet hur du dyker för en sekund, så jag att jag drömmer.